Hallå allihopa, och jag skiter i att jag har skrivit fel på introt. Mig och min jordglob. Men jag ursäktar mig med att alla andra missbrukar det svenska språket, så varför inte ska jag göra det? Och nu ska jag ta ett språkligt exempel. Jag växte upp i Norrland, i Skellefteå, tillbringade väldigt mycket tid i Hemavan, nära Tärnaby, där vi hade en liten anspråkslös, som vi kallade sportstuga. Från början utan vatten, utan el, utedass. Däremot hade vi möjlighet att elda lite ved och hade det väldigt trivsamt där uppe. Sedermera så moderniserades den här lilla semesterbostaden under åren. Numera är den såld och åtnjuts av en ny ägare som förvaltar den där gamla stugan. Men vad jag skulle komma till, när vi skiftade 40 mil från Skellefteå till Hemavan, Tärnaby, Krokfors, så hände det att man fick snuva. Eller på väg tillbaka, eller kanske vintertid överhuvudtaget, fick man snuva. Och i värsta fall så låg man hemma lite feberaktig och mådde inte så där jättebra. Men alla i Norrland kallade det hela, ja, jag har haft snuva. Så jag kom inte till jobbet idag för att jag hade snuva. I dagens läge så kallades detta för covid-19. Förklara det för mig. Och det ska bekämpas med giftinjektioner. Vad är frågan om? Är mänskligheten så förbannat korkad att de går på det här? Snuva heter numera covid. Och det är akutläge, det är stabsläge inom sjukvården. Ja, men det var en för jävla massa folk som fick snuva. Jag fattar ingenting. Sen har vi det jag egentligen brukar prata om och så vidare. Nu har jag den här blören i bakgrunden, så då blir det lite otydligt här. Det är ju när inte covid-mordet, alltså injektionsmordet, funkade. Då övergår man till att hela jordklotet kommer att brinna upp. Det här kommer att brinna upp. Allt. Det här kommer att försvinna. Allt. På grund av att det finns människor på den här planeten. Och människorna, framförallt korna, fiser ut metangas. Inget ord om att det kanske inte är riktigt så. Kanske är det så att solen har en viss påverkan på vårt öde. Jag vet inte. Kan det vara så? Hur många gånger större är solens massa än jordens? Det går att slå upp. Det var allt för mig. Nu blir det ishockey om några timmar. Skellefteå kan sätta världsrekord genom att vinna 17 raka mot Oskarshamn ikväll. Det ska jag se fram emot att se på. Jag önskar inte Oskarshamn någon olycka. Jag hoppas att det blir en bra match. Men jag hoppas naturligtvis att min hemstads hockeylag vinner. Men det är en annan sak. Ha det bra allihopa, så hörs vi i rutan igen. Hej!